Hälsan allihopa, alla mina älsklingar och bara en flickvän är det mest jag gillar. Ja, det var för vitt säge. Ja, just det. Jag heter Timmy Carl Bertilsson, 1995, Mercedes Benz också, hela tiden. Nu blir det dags att YouTube vlogg kanal Sjuke och Sofia. Just det. Ja. Just det, idag är torsdag. Datumen 9 maj. Just det. Nu är det dags att göra video idag. Just det. Ja. Jo. Ja. Bara så kan jag säga om det. Ikväll är nu. Ska jag göra Spotify-lista ikväll idag. Just det. Det är samma för lista. Det är den favorit spellista. Det ska jag göra. Det är bra. Jag lovar musikvideo på fredagdagen. Just det. Nu blir det att YouTube startar med min nya mobil. Det är iPhone 14 Pro Max som startar nu. Ja, just det. Bara så. Och ett till. Jag älskar bara en rökarbrud. Det är Karin jag gillar mest. Ja. Den gamla tjejen. Jag måste täcka om det. Ja. Det är bra. Jag ska. Jag täcker allt om på räkarbrud Karin, vill jag. Just det. Det måste jag täcka på hela tiden. Just det. Men jag ville blandat också. Ja. Kort och blandat ska täcka om det. Och till min älskade rökarbrud flickvän, det är Karin. Ja. Just det. Just det. Jag har lovat. Just det. Du prenumererar med kanal. Och till läkare. Och jag skickar alla läkare till mig. Och till. Just det. Du tycker på tumme upp. Och är till någon som gillar här min nya video idag. Just det. Ja. Men om det. 2025. Då ska jag vara med. Med det gamla säger jag 20 och 25 jag vill ha. Just det.
Det sa hon det till mig. Ja. Karin. Jag har lovat min älskade rackarbrud Karin Arinder. Hon är ringdagen och la mig och rikväll och grupp ett hela tiden. Det också. Bara så. Och till sökning till Timmys videokanal Luke och Sofia. Just det. Skriv på att kommentera om min kärlek i jobbpar. Ni vill skriva. Och ett till. Hela livet också. Livet jag ska skriva om det. Ja. Har ni så kul torsdags kväll med er allihopa. Ja, just det. På fredag då ska jag fredagsdagen ska jag musikvideo. Just det. Tja, puss. Har ni så kul med er allihopa. Ja. Jag vill massor pussar allihopa mina allihopa flick vänner jag vill ha. Jag har min egen beslut. Jag har bestämt det. Ja. Tja, puss.